Hej, jag befinner mig i Jämtland där jag vilar lite nu under julen. Och jag kom att tänka på ett brev som jag fick för några veckor sedan från en man med invandrarbakgrund. Och i det här brevet så föreslår han att utlänningar som missköter sig i det här landet, att de ska utvisas. Och det här liknar ju ett annat förslag som finns med i Tidöavtalet, att utlänningar med bristande vandel ska utvisas. Och det här förslaget har ju fått mycket kritik från vänsteretablissemanget. Något som man då måste komma ihåg är ju att de som kritiserar det här avtalet, de bor inte i områden där det finns många utlänningar med bristande vandel. Utan kritikerna till det här förslaget, de bor i skyddade områden där det knappt finns några invandrare och absolut inte utlänningar som visar bristande vandel. Utan utlänningar som visar bristande vandel och som missköter sig, de bor i invandrartäta områden. Och det här problemet, det drabbar vanligt folk och andra invandrare som helt enkelt går till jobbet och sen när de kommer hem så möter de det här problemet där deras barn och de själva på olika sätt störs av dessa människor. Det är det första som man kan säga om det här förslaget och kritikerna och kritiken. Det andra är ju att om man kommer till det här landet och befinner sig här med status utlänning och börjar missköta sig, då är det självklart att man ska utvisas. Det är en självklarhet för de flesta. Kommer man till Sverige, då ska man sköta sig. Och tyvärr har vi nu en opposition som inte stödjer detta ställningstagande att utlänningar som missköter sig ska helt enkelt utvisas. Men med det sagt, god fortsättning och tack för att ni lyssnade på det här. Hej!